Okej, nej, men jag ska crafta facklorna mid-air. Åh, herregud. Nu gick jag in i mitt inventory för att se vart mina raketer var. Alltså ni ser hur ärrad man är av att spela på en late game server. Alltså slängde jag bort mina träplankor, det var ju begränsat intelligent. Eller vart fan tog de vägen? Tog de slut? Kom igen då, en enda till. Vilken snabbast? Den här. Om man ska vara någorlunda accurat mot hur det borde se ut så ska det egentligen vara en gavel här också. För ingen bygger ju ett hus som böjer sig så här på en gång. Utan anledningen till att många hus böjer sig så här är för att de har fått utbyggnationer. Men utbyggnationen kan ju inte rimligen ha varit planerad när man börjar bygga. Så att taket kommer inte svänga där, utan man tänker sig säga att detta var vad huset såg ut som innan det blev utbyggt. Och det tog de slut också. Det är tråkigt. Så blir det ju rimligen då. Så kommer det en där. Och så kommer det en sen framöver där. Och så sist men inte minst. Kommer taket. Om vi nu då skulle göra så här. Duck, duck. Är det här fult? Om man gör en sån här hållande logg här och strippar den. Även här då. Eller bärande logg kanske det kallas. Går åt mycket sten att bygga en sån här grej alltså. Sen ska vi inte glömma den då. Men fint blir det. Mycket fint blir det. Nej. Attans, attans. Mhm. Och vi borde faktiskt kunna göra detta till ett tvåvåningshus, va? Hear me out. Eller då ska vi förstås ha de här att göra med. Så blir det lite sexigt. Så den får en vind. Det blir lite lågt i tak. Men det blir inte så lågt i tak. Jag tycker mer att det blir mysigt lågt i tak. Om man ska tänka på liksom de riktiga proportionerna. 2,5 meter. Det är inte så orimligt att ha ett tak i en fiskestuga liksom. Det finns ju fan riktiga fiskestugor som har 2 meter i tak. Men här behöver det fler lampor. Och den där ska rimligen vara här. Tjugonio levlar. Not bad, motherfucker.
Vi får göra så här, vi tar en sån och så tar vi den överblivna kolen som vi hittade där. Och så gör vi fyra facklor och så springer vi bort. Men next quest blir ju att gå ner i grottan då. Vad ska vi göra med så? Lite mer käk, inte så dumt. Och lite facklor hade ju inte varit så dumt. Vi gör så här, vi tar med oss trä. Vi har spruce wood. Just det, vi borde plantera lite av de här. Så slipper vi gå tillbaka till byn för att hämta spruce. Spruce Springsteen. Nej, det gick inte. Men det hade ju kunnat funka. Had I been a better man. Ja, men nu glömde jag ju för fan trät ändå, vet du. Tänker vi ta med det här och det där och så gör vi om det där till sådana. Så tar man bara en plats i inventoriet. Det var fan nära. Ja, men då gör vi så här. Vi fortsätter neråt här liksom. För diamant ska vara bättre vid de här deep slate. Har en god vän viskat i mitt öra. Sen om de är så mycket bättre att det väger upp för att det tar längre tid att gräva. Det vet jag inte, men om inte annat så är det roligare att gräva efter nya grejer. Här ser jag inte ett piss, gör ni det? Järn var där i alla fall. Nah. Det kanske är rimligt att köra här uppe. Det går lite snabbare att gräva. Här till exempel. Jag vet inte om diamanter fortfarande funkar bäst på lager 12. Det kan mycket väl ha ändrats. Eller det har mycket väl ändrats. Frågan är om det har ändrats så drastiskt att de inte längre är alltså att det är dåligt att gräva på lager 12. Men det kan jag inte tänka mig. Det är mycket monster man hör. Lite lappis. Fel sten för att vara blå. Men ja. Man stoppar ju inte för lite lappis heller. Det var ju det jag gjorde. Jag menar, man tackar ju inte nej till lite lappis. heller. Jag borde ha tagit med mig en fackla. Ja. Och det där var en ho. Fuck. Då blev det att man tog med sig en fackla ändå då. Jag har två diamanter. Det kommer man inte långt på. Okej, jag ska
crafta facklorna mid-air. Åh, herregud. Oh wow. Det gick inte alls, alltså. Jävlar vad jag fick brain. Ja. Det gick inte, jag kunde inte ens klicka på första biten där. Ja, det var de 29 levelarna det. Fuck. Det kunde inte ha gått värre, alltså. Ja, ja. Tufft. 7 levelar har man kvar då, det är inte så dumt. Men det var ett bra stunt. Det är ju inte ens hit jag ska. Hade jag satt det hade det varit snyggt. Åh! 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 Det är så jävla bra! Det är så jävla bra! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, oj, oj. Tänk om man nu har haft väldigt många levlar. Vad bra det hade varit. Oj, oj, oj. Fan, vad bra. Fan, hade jag inte med mig. Jag hade med mig mera trä ner hit. Var tog den vägen? Lämnar jag den där uppe? Okej, okay, så nu gör vi helt enkelt så här. Diamond pickaxe. Boom. Och så kanske att vi tar med oss lite trä också. Eller inte. Vi behöver nog ingen trä. Vackträ. Vi har en vattenhink. Så om vi hittar lava så är det spikat och klart. Jag hör lava åt detta hållet, för fan. Ja, definitivt lava här. Nej, det är bara rinnande lava. Vi behöver mer än ett lava source block. Men man kan ju motivera att en grotta är en bra bit på vägen. Inga lava. Inga lava lava. Alltså inga lava lava. Hitta lava vore fantastiskt. Helt jävla drastiskt. Just det, va? Inte så tuff nu, va? Jo, men ja. Nu är det 4 hål i marken. Gråt lagom. Helt jävla värdelös creeper. Nej, det var inte mycket lava här.
Vi har ett source block där, men alltså det är inte värt. Kom hit du, din kuk. Aj, jämpla. Alltså droppar du ingenting, kuk. Ingen lava, lava. Ja, ingen lava, lava. Var kan det vara? Ingen lava, lava. Att hitta lava vore fantastiskt. Helt jävla drastiskt. Om jag hittar lava kommer jag att digga hela jävla obsidianen. Ja, jag borde fan ställa upp i då. Alltså. Så det var så det är. Kan jag komma dit och säga, ja, jag har ju skrivit en egen låt liksom. Jag har min gitarr med mig. Kan inte spela gitarr, men den ger mig lite trygghet så där. Här, nu jävlar börjar vi snacka grejer. Men fortfarande enskilda, alltså nu är det ju nästan att man kan välja ut 4 stycken enskilda block. Så här. Lite hissmusik så här när man väntar. Boom! Ice bucket challenge, boys! Då tar vi den här också, så glättort kommer ut. Det är så fruktansvärt jobbigt att hugga obsidian alltså. Oj jävlar vad det spawnades grejer här då. Jag vill inte, kom igen. När jag slår på dig kommer alla de höra det va? Vänta. Hallå. Jag borde kunna... Sådär. Så länge inte de två stora skeletten där borta bryr sig. Oj, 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 oj. Nu andas jag ut lite här va? Jag kom inte för att slåss, jag kom för lavan. Ah, jag hittar lava, lava. Hittar lava, lava. Yeah girl. Hittar lava, lava. Nu ska jag mina den sönder. Det finns fan ingenting som är med på sönder. Bönder. Hur fan kan man knyta ihop det då? Jag ska mina den sönder. Slitigt som för bönder. Där har vi den. Oj, vad mörkt och läskigt det blev på vägen tillbaka. Jag tror vi kör en Geronimo på det va? Oj, jävlar, det är mer än vad man tror. Men vi kör Geronimo! Upp, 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 upp. Där har vi den. En glow squid har fattat här. Så springer vi in här kanske.
Sådär. Det var nog gött att få lite koll på vägen ut. Få lite koll på läget så att säga. Det är ett skelett jag har. Vad gör du här ute på mitt ljusa dagen? Du var ingenstans, okej. Okay, då skiter jag i dig. Vart är vattenfallet då? Där. Gör alla böcker. Boom! Och vi har råd med tre stycken. Bokhyllor. Den här får ju ha något eget hus. Men det är ju framöver då. Så vi kan säga att det huset kommer vara här. Efficiency 1, Unbreaking 1. Vad tror vi? Den där är ju förmodligen bara Unbreaking 1. Den där skulle kunna vara Unbreaking 1 också. Men om det inte är det så är det trash, för då kunde man ha fått en level. Jag tror att vi ska försöka hitta lite kor. Så att vi kan öka antalet levlar. Vi borde nämligen gå åt detta hållet. För vi har väl redan varit en del åt det hållet. Jag hittade en ko. En bergsko. Som är halvvägs upp för K2. K2. Halvvägs upp för K2. Jävlar, vilken bergsbestigare. Han försöker kämpa sig upp för nästa lager här också. Två böcker. Det räcker för en till. Egentligen. Han har inga kompisar här uppe. Här ser ju kolossalt sannolikt att hitta kor ut. Sådana här gräs och sånt. Vet ni vad det bästa verktyget för att hitta kor är då? Det är ju om man har en kompass. Ja, det är helt fantastiskt alltså. Det är helt fantastiskt. Vad fan är detta för landskap? Jag har aldrig sett detta. Vad heter det till exempel? Biome. Meadow. Coolt. Där är en by. Tror du någon har några kossor? Vad coolt. Det är liksom som en platå. Och så här uppe är det, ja, men det är verkligen meadow liksom. Grasslands fast kallare. Typ. Asballt. Hallå eller? Villagers, har ni några kor här eller? Hallå blacksmeden. Du vill ha mitt kol alltså. Gör mer sådär att jag skulle vilja ha ditt kol. Men då, när man ändå är här kan man ju faktiskt kolla om han hade något värdefullt. Nej, han kan få behålla men inga kor. Här nere då. Oh! Gud vad fint.
Där ser jag kor. Och så har de en backe. Jävlar, här går det inte att gå. I alla fall inte med skottkärra. Men de kanske är lika duktiga på att bestiga berg som den här kossan vi träffade förut. De bor ju ändå... Det där är ju höghöjds... Det är typ... kärpor. De lever på höghöjd. De har koll på läget. En kärpaby. Men här har vi några kor som aldrig i sitt liv skulle våga klättra upp för ett berg. De lever på den plattaste... Okej, jag ska hålla käften. Minikossan var duktig på att klättra. Nu tog jag bort hela din flock här. Men jag tänkte döda dig. Du är söt. Och man får ingenting för dig. Är biomes generellt sett större nu än vad de var tidigare? Det känns typ så. Hallå jävlar, har ni några kossor? Ni har två kyrkor. Ni har skorstenar. Och kyrkorna har glas. Gud så tjusigt. Här kan man stå och predika. Du har ett trä. Du har ett träd i vägen för ditt hus. Åh, kor! Ko? Du är så jävla död alltså. Hästar droppar väl också lära egentligen. Men det känns mer fel att döda hästar. De har sånt kulturellt värde för människor. Men jag skiter i kulturen. Jag har ätit så många hästbörjar i mitt liv. Så de ska fan dö. Disclaimer, jag tror inte jag ätit någon hästbörjare. Men ändå, de ska fan dö.